Hallå, hallå och välkommen. Idag ska vi prova glass. GB Glass har kommit ut med 6 nya smaker den här sommaren. Och jag har införskaffat 5 av dem. Den 6:e glassen kommer jag till sist. Varför jag inte har den. Så det finns både strutar och vanliga. Och jag tänkte att vi skulle börja med en klassiker. Och jag tänkte att vi tar en Cornetto. Cornetto Soft. Och den här heter Cookie and Chocolate. Förra årets succé så hette bara Cornetto Soft. Den var inte så riktigt höjdare. Fanns för några nackdelar med det. Men nu har de kommit ett snäpp mer. Så nu har de kommit med ganska mycket choklad. Det är chokladsås, det är chokladbitar igen. Och det, när man köper den så är det ett plastlock. Så, ja, det tänkte vi prova på. Och den här ligger på cirka 26 kronor. Priset är olika för olika butiker. Så det finns det dyrare och... Och jag tänkte, jag skulle lägga ett... Ett betyg på det här också. Fram till 1-10. Så han ser ut så där. Man får den. Ser väldigt snygg ut. Och där är typ så här choklad. Bitar på han. Chokladsås. Sen vit choklad. Och så är det brun choklad. Så. Ja, vi provar. Och för att den vita chokladen och den bruna chokladen delar upp det så gör inte någon stor skillnad. Så, ja. En varm sommar så kan jag nog inte rekommendera den här. Utan när det blir choklad då blir det... Då vill man verkligen ha en väldigt så här kall och läskig glass. Så, ja, men... Vad kan vi ta en? 7 på en 10-gradig skala. Här har vi sandwich med mjölkchoklad och päron. Och vem har inte provat den original sandwichen? Så kommer dela upp det i päron och choklad på varannan. Den här är jätteokej, när man känner päronsmaken på en gång. Det är som att ta en päronsplitt ungefär. Choklad och päron. Bra kombination. Det är chokladbitar i glassen. Så det blir lite knapigt också. Jag skulle sätta en 7. Det är ingen höjdare. Jag är inte ofta, jag äter glass heller så. Och jag brukar alltid äta ett daimglass alltså. Så, ja. Och nästa glass är faktiskt en av mina favoriter. Det är att Magnum Mandel har alltid varit min favorit när det gäller glassar då. Och nu har jag äntligen kommit ut med Magnum Remix. Och den ser ut så där. Och det är både vit och mörk choklad. Och det ska vara mandelvita igen, så. Väldigt god faktiskt. Och av den här alltså får han faktiskt 9 av 10 bästa. Den här är faktiskt, ja, grymt god faktiskt. Nästa glass är, ser ut sådär. Kommer från filmen Frozen. Och det ska vara typ bara blå
glass i en strut. Då blir det en lila rån. Och sen är det blå gräddglass uppe på. Och sen är det choklad runt om. Mm. Det märks att det bara är själva färglack bara för glassen smakar som vanlig vaniljglass. Så vaniljglass med rån. Ingen speciell smak tycker jag. Så. Sen blir det lite mer vitare längre ner. Men för barnas skull så, och för det för frozen så är läckert bara själva för bara själva färgen. Men nu för att när man köper rån och lägger i glas själv smakar inget speciellt faktiskt. Så den här folk faktiskt är 3 stycken av 10. Ingen sensation tycker jag. Det är. Så då är jag inne på sista glassen som jag ska prova på. Det finns en till men vi tar den sist. Och den är, heter Ben & Jerry. Och kommer med en glass med saltig karamell. Med Peace Pop. Så. Den ser ut så där. Rund, ser ut som en puck. Chokladpuck. Den kostar ungefär 28 kronor. Doppade kolasås. Och det är browniebitar igen. Jag tyckte det är grymt god faktiskt. Och ja faktiskt. Det här var faktiskt första Ben & Jerry-glassen jag äter. Jag har aldrig testat den förut. De här hinkarna som går att köpa. Mm. Man känner den här salta karamellsmaken också. Det kommer typ där i efterhand. Ja, men ett betyg på den här då blir ungefär. Det är inte den godaste glassen. Jag tycker fortfarande att Magnum mandelglassen är godast. Men en 7 av 10. Jag skulle kunna tänka mig att köpa den här igen. Mm. Och det var de glassarna som jag köpte för att testa. Det finns även en glass och det är den här. Och det är saltlakris. Och jag är inte så förtjust i lakris. Därför så köpte jag den inte. För jag kommer inte äta den. Och det ska vara en lakris, en strut. Strutat med vaniljglass. Och med inslag av lakris, saltlakrisbitar. Så ni som älskar lakris, helt okej faktiskt. Jag skulle kan rekommendera att man äter lakris. Den ser väldigt god ut. Men inte för mig i alla fall. Och den kostar cirka priset där jag också har 28 kronor. Så, men det var de 6 glassarna som fanns nu som GB-glass har kommit ut. Det finns en glass som jag tänkte att jag ska testa. Och det är på glassbilen. Det finns en med gurksmak. Som heter gurkis. Bara för ordets skull ska jag testa den. Men som sagt jag måste vänta tills jag har semester. För glassbilen åker förbi här när jag jobbar. Så men det var alla dessa glassar. Men ha det så bra och så ses vi nästa gång. Hejdå.